Linus Nileskog, 22-23 i comebacken i handbollsligan mot Lugi. Vad säger du? Nej, det är väl, det är klart att det är jävligt surt. Jag tycker att de är betydligt bättre än oss i första kvarten. Och sen tycker jag att vi håller jämna steg. Men vi kommer inte riktigt i fatt till lika. Och då vi får jaga hela matchen, då blir det jävligt tufft. Och sen så har man inte råd att bränna två straffar där i slutet. Nej, men det är klart att det är sjukt surt. Ni hade väldigt jobbigt, som du sa, att komma i kapp, att äta upp det försprånget som de fick ta, bland annat på några tekniska fel som ni hade. Sen så kom ni i kapp i slutet. Så ni var ju nära där, men så sprang de ifrån med ett mål ändå. Nej, det är som du säger, men alltså, vi visste att det skulle bli tufft. Lugi är ett fantastiskt bra lag med extremt bra försvar, så vi får ju kämpa som djur för varje mål, och det blir inte mycket mål. Jag vet inte vad det blir, 22-23, så det är inte jättemycket mål. Men det är klart, Penne kan ju väga över åt båda hållen där i slutet, sätta över de två straffarna, eller vi får göra något mål till. Men nu vann de, och de var bättre än oss över 60 minuter, men det är sjukt surt, absolut. Hur var det annars då att få kliva in här i Helsingborg Arena? Du är van att spela i Idrottens hus, och ja, det var över 1700 personer. Nej, för mig det är ju extra kul. Jag har väntat eller försökt i 8 år nu, så det var inte ens den där jävlen byggd. Så att, nej, men det är klart att det var jävligt roligt, men det är ju naturligt att ta steget in här. Den är ju fantastiskt fin, och kan vi få hit så mycket folk varje match, så ska det bli bra. Lycka till med det framöver. Tack.